Så där. Vad ska stå i rutan för att det linjära ekvationssystemet som ser ut så här ska ha oändligt många lösningar? Och Då är det så att den här ekvationen, den första ekvationen och den andra ekvationen ska bli identiska. Så förhållandet mellan yet här och y här måste vara lika stort som xet där och xet där och 35 måste förhålla sig på samma sätt till 21. Så det jag gör här då det är att eftersom att de här ekvationerna ska bli identiska så tittar jag på förhållandet mellan den där trean och femman. Så tre förhåller sig till den där femman. På samma sätt som den här konstanten som vi kan kalla för A förhåller sig till den där konstanten som är två. Och Det vi då gör är att jag multiplicerar med 2 här på båda sidan så får jag att 3 gånger 2 Det är 6 stycken femtedelar är lika med A. Sådär. 6 stycken femtedelar, det är detsamma som 1,2. A är lika med 1,2. Sådär. Så svaret är att A måste vara 1,2.